Du har ytan. Vi har möblerna att fylla den med. Vårt galleri presenterar ett brett sortiment av möbler som passar varje smakinriktning. Oavsett om du ska möblera ett vardagsrum, ett sovrum, en matsal eller vilket rum som helst, så hjälper våra trevliga medarbetare dig att hitta den rätta möbeln till ett överkomligt pris. Besök vår utställning redan idag.